Hallå allihopa och välkommen till en till Pokémon Go-video här på kanalen Mustaschic. Det är jag också med Danne. Och det är ett stort event nu. Världens event. Det här kommer att bli kul. Jag tänkte först inbilla mig att jag kunde gå ut i den här finskjortan och i den här värmen. Men det kommer inte hända. Så kul grej. Men vi ska börja med att kolla lite grann på eventet. Hur det ser ut och såna grejer. För det är massa grejer. Jag fick ju faktiskt en nyckel av MI5. Så det var ju coolt. Tack så mycket för att du var med i eventet. Så det blir epic. Så vi kan kolla lite grann vad som är grejen nu då. Välkommen till Pokémon Go Fest 2021, Mustaschic Danne. Du och jag. Alla är väldigt taggade på det här dagen. Årets event. Tränare och Pokémon är båda råtaggade. Ja, det låter bra det. Visst är det kul att vi kan alla ha så kul tillsammans. Bra vibes till alla. Jag håller med. Bra vibes. Nu är du här så har jag ett viktigt jobb som jag ska behöva hjälp med. Ursäkta att det är så kort påtänkt så här, men jag skulle verkligen behöva din hjälp. Det är nämligen så att vi ska hålla och sätta upp allting för ett musikäventyr, en musikfestival. Och då kommer jag fram till att, åh nej, vi behöver problem, vi behöver... vi ska speeda upp lite grann, så ska vi ha showdirektorn här och det är du. Ska jag vara showdirektorn? Okej, absolut. Så jag har lite grejer att preppa för allt det här, men... varför tar inte din kompis ut på en promenad under festivalen och så kanske hittar lite mer Pokémons på vägen? Ja, men det förstår jag ju. Eller vad då? Earn a heart... with your buddy, det kan jag fixa. Use an incense, det ska jag göra. Catch 10 Pokémon, det ska vi göra. Okej, så det är den här grejen vi ska göra, Melody Pokémon. Det är 11 steg, det är ganska mycket att göra. Men jag tänker att vi gör de här grejerna. Men jag har också... det är i Field som jag har faktiskt preppat några grejer nu. Så vi har faktiskt lyckats fånga Pokémon nu direkt. Tänkte att jag ska passa på att göra när vi ändå är här. En Binnacle, let's go. För det blir epic att gå ut och göra de här grejerna sen, för det är ganska många, att fånga 10 Pokémon, det kan man göra ganska fort. Jag tänker att det är, för det är en av många vi kommer att, alltså som jag kan nå bara här från lägenheten. Men jag tänker att vi ska försöka få, men gud, du vill inte bli fångad du. Nej. Jaha, nu då. Gör om ju rätt, för då tänker jag ska göra alla de här grejerna, så ska vi igång en incense. Vi ska igång en XP-grej. Det kanske jag borde göra nu direkt egentligen. Men gud vad du inte vill bli fångad. Bra att jag pratar om det här nu. Jag ska aktivera allting. Sen ska jag gå på en promenad. Jag ska gå på en lång, lång promenad. Säkert 2 timmar att klippa ner det här som en galning. Så som jag brukar göra. Det är därför det är jobbigt att göra de här videorna. För det tar så mycket tid att göra dem. Men det blir jättebra. Egentligen borde jag ta den där XP-grejen först kanske. Jag är igång nu direkt. Lucky Egg. Yes. Och så sen har vi igång en... incense. Yes. Use an incense. I did it. Vi gör vidare de här så vi får göra klart dem, tänker jag. En Meryl. Oh, I love Meryl. Den är cute. Vad var det man säger i bilden? Den använder sin lilla svans som flythjälp typ i vatten. Det är cute. Very cute. Fånga massa Pokémons. Jag ska gå igenom de här som ändå var mina challenge-Pokémons här. Sen så kanske jag tar de här som är runt mig. Och sen så ränner jag iväg en bit. Det blir jättebra. Snubbel. Det skulle vara epic också om jag kunde hitta en... någon som var typ shiny eller någonting nu. Det hade varit jättekult. Det hade varit very, very peppic. Jag fick någon meddelande på morgonen att det var några som faktiskt har fått några shiny. Så jag bara, what? Redan? Det har ju knappt börjat äventyret för tusan. Så, det var dem. Och så tar jag, passa på. Så är jag, vi nöter ner dem här. Hör du? Perfect. Det träffade den direkt, det var ju epic. Jag tror jag når ett gym också, men det löser sig. Yes. Very, very nice. Så, jag ska ta den där också. Men gud, jag kan ta många som helst. Jag kan nästan klara med allihopa. Men jag fångar alla de här, det blir jättebra. Nu så, jag tänker mig fånga 10 stycken bara att sitta här. Eller? Nej, det är en till. Okej, det är en tionde. Och vad är det här för någon? Där ser jag... oh, kolla, det är en Gligar. Jag såg den knapp vad det var. Och kolla vad höglevel den var. Holy moly. Vi tar direkt in i här och så kör vi en sån. Och lite tur. Kanske vi fångar den direkt. I don't even know, let's go! Kom igen! Ja, hej! First throw! Inte fy och inte skam! 10 stycken, det var inte dåligt alls, hörru du! Det var ju raw nice faktiskt! Många nya som bara var här! Det var en ganska bra dag att gå in och bara hänga! Nu ser vad jag fått nu då! Special, vi kan claima den där!
in claimer den där. Och ska vi gå nu med våran buddy. Det var bara grejen som man ska göra. Sen är det, jaha, det är massa som man ska bara fånga massa Pokémon så här. Och okej, så det är bara fånga allting. Mer eller mindre säger de, fånga allting, gör din grej. Okej, så den är den stora. Okej, här är en till vi kan ta mitt i allting också i för sig. En Teddy Ursa! Åh, jag vill ha den. I want you, please. Please want you. Jag tror jag kanske är bra med att gå till typ universitetsområdet som är inte jätte långt bort. För där borta vet jag att det finns jättemycket jättemånga pokestops också. Så. Det kan vara en bra grej. Och så hinner jag cykla en bit så att man får lite exp och sådär. Men det är bra, vi far vidare till nästa ställe. Det är Bepek. Right, så jag gick en bit nu och jag fick veta att jag kom på det, eller snarare jag tog mig en bit kan man säga. Och då kom jag på att det här för att få ett hjärta med buddy ska man inte gå med, utan jag ska ju bara ge lite grejer för att inte gå med mig. Så det är ju gött. Då har vi den här grejen igång i alla fall, vilket känns epic. Det jag borde göra nu när jag ändå håller på är att göra massa incubators på massa grejer. Jag vet inte om det är specialgrejer idag som gäller, men det är bra. Oh, okej, så vi är klar med del 1. Och temat idag på Pokémon Go-festen är musik, så vi ska försöka göra en bra show. Ledarna jobbar hårt för att få toppklass med saker. Okej, absolut. Och med en direktör som dig så kan vi få göra en upplevelse som ingen kommer glömma. Det gillar jag. Men för det så måste vi också ha en bra akt. Jag måste hitta viss Pikachu bakom stage som kommer hjälpa dig. Både makeup och wardrobe, alltså kläder och makeup. Så kommer matcha versionen för festivalen. Just det, kan du göra en riktig rockshow eller en popshow? Pikachu är redo hur som helst, det är upp till dig, bestäm du. Och det kan bli epic, vilken genre? Oh snap! Ska vi göra en rockshow eller en popshow? Jag tror att alla säkert tar rock. Jag gillar rockmusik, det är coolt. Så epic, jag gillar den. Andra var ju Kyoto i och för sig, men det blir bra. Ja, rocking choice, Danne. Jajamän. Okej, vi kör. Hatch an egg. Catch 20 Pokémon. Take a snapshot. Hur tar jag ett snapshot? Kan jag bara göra det? Take a snapshot. Lite osäker. Men här ska jag ändå vara på ett gym här. Tänker jag, jag kan väl... Oh, vänta, det här är ju... Är det en raid till och med? Sure. Okej, jag bjöd in några stycken och det var en som svarade i alla fall. Vi kanske är lite få nu, men det spelar inte så stor roll. Det jobbigaste för mig var bara att det var så mycket brons just där jag stod. Jag blev jättebiten, det är jätteont, men det är fine. Det är fine, jag biter ihop. Vi gör en bra video här. Oh, just det, jag måste köra. Ja, men det här går ju bra som helst. Vi hade med någon som var jättehöglevlad där, så det här kommer gå jättebra. Gud vad bronsarna var på mig. Det var jättejobbigt här jag var. Det är fine, vi tar ner den. Oh, det var inga problem. Yeah, wow, och det var Ninja Place till och med. Very cool, Ninja. Very cool, shout out. Ska vi se, men Jesus. De är på mig hela tiden alltså, Jesus säger jag bara. Jag hann knappt köra, men det blir bra. Okej, okay. Ja men det blir bra, vi kör, vi ska bara få den här. Jag har den, en sån, men det är fine. Kasta den där och så tar den på första, maybe baby. Det kanske var roligare med den här bjöd in som kan ha lite distans raid kunde vara med. Det kanske var roligare om jag var på en roligare Pokémon, men det är första raiden jag såg, så varför inte? Det var inte fy och skam. Fick jag fånga lite mer Pokémon så här också, så det var epic. Jag ska ta en snapshot också. Hur gör man det? Kan jag göra det här på eller? Måste jag ha AR för det? Gud, jag måste gå härifrån. Jag hoppar på galen så mycket. De är på mig hela tiden. Oh my god. Okej, okay, jag går vidare till nästa område. Det blir epic. All right, jag kommer vidare mot universitetet i alla fall. Det går att ta sin tid, men det bygger sig. Det är många som har boostat. Det är så sjukt många olika Pokémons överallt som ger så sjukt mycket experience och så mycket grejer. Så det är ett kul event. Hittills är jag lite chockad faktiskt. Och det är dåligt kast. Nej men, snälla. Som vanligt. Så. Nej men det är som sjukt event, för jag har inte varit med på sånt här event förut, det är så mycket grejer som händer. Jag har ju inte varit på så många event alls. Så att det här är ju verkligen helt galet och det känns kul. Oh, Jesus, för det blåser. Det är lugnt. Vi kollar lite saker. Och sen såg jag, just nu den sista grejen behöver göra för det här eventet just nu som research-grejen. Då måste jag kräka ett ägg och det kommer ta ett himla tag att göra. För att det går så långsamt fram, men det är också många andra saker runt om som jag ska försöka få tag på som är lite... Oh Jesus, vad höglevlad.
Det här känns ju spännande i och med att det är en ljus, eller säga en ljudnot. Så det var en populär Pokémon att se. Det är så mycket broms ut idag. Så jag blev biten och kopiöst kan jag säga. Så det är mindre kul. Det är därför jag är lite sådär ättrig och försöker röra på mig hela tiden. Vilket är svårare när man inte kan typ smacka till dem. Men här var det lite lugnare, tror jag. Jag känner mig lugn för stunden, vi löser sig. Kan jag få den här åtminstone, det ska vara gött. Oh, vad skönt. Det är många som jag fastnade lite grann på. Men sen såg jag att det var några som jag inte riktigt. Det var en som var, som jag tyckte jag såg för en stund sedan, som var i ett annat igen. Jag ska visa. Om man går in här. Och så sen så var det i habitatet. Vänta. Här. Det är en som är en Woobat. Och sen en det är höger. Jag vet inte riktigt vad det är för någonting. Men jag måste försöka hitta den. Och sen finns det ju special. Så när jag fått några så här i field. Kan jag lika claima nu, det är väl lika bra. Men här är då, det är Hatch and Egg som är nästa grej. Så det är det vi försöker göra. Det är som kul att göra allting samtidigt nu, för det är små grejer. Men undrar om det är de här också. Jag fan vet inte vad någon som reagerade på. Det var jag fick en annan pop-up där jag fick just en sån här. Så jag tänker att jag kanske är bra att fånga dem. För jag behövde typ 10 sådana. Kanske något gammalt event som ligger kvar. Det här märkte mycket grejer som ligger så här. Det ligger kvar och skräpar. Jag har bara inte tagit upp dem. Så jobb. Right, jag hittade faktiskt ett gym jag ska ta över här, men då såg jag den här coola Pikachu'n. Tänkte jag, den måste vi köra. Den var jättelåglevlad, men den var ändå cool. Så I like it a lot. I like it a lot. Men level, vad var det, 84 i combat power. Det är inte jättemycket, men det är coolt. Det var lite cool med den hatten där. Vad är det för hatt? Kan man zooma in på den? Nej. Det var en hatt med en liten Pikachu på, kanske. I like it. För här, undrar jag kan nå den där. Det kunde jag. Snyggt. Och det kom solen fram också, Jesus. Undrar, hade jag den där? Så kan man, har jag fångat den idag? Jag vet inte om det är en grej man ska fånga idag, så vi kanske tar den också. Bara för, självklart. Självklart är det grejen. Det är bara rassla till hela tiden med de smackar till mig som galningar. Jag tänkte det är så kul att ta ner det här gymmet också när vi ändå var här. Så att Team Mystic kan bygga upp sig lite grann igen. Det är rap. Det är väldigt kul, ni ska se. Så, snyggt. Epic. Det är ändå collection, det är ändå en till. Kanske var den som hade på något sätt där. Kan jag se det? Alltså jag måste nästan kolla. Är det... Vad är det här? Bones Activate, jag får med Stardust, okej. Okay. Får jag använda Berries? Nej, kolla här är två stycken. Jag vet fortfarande vad en av dem är. Okej, det är en... Jaha, ska jag ha en sån för det? Okej, det är massa jag inte har gjort ändå. Ja, det löser sig. För den här ska vi definitivt ha nu i alla fall. Är det här min recommended, verkligen? Är det verkligen det som är det bästa? Hur kan den här vara med? Låglevlad. Så in i bomben. Vi kör teamet, max teamet, bara max. Det är inte recommended, det här var de som var mest, de starkaste i alla fall. Då kan jag göra dangerous stuff. Så vi ser eld mot... Ja, jag ska ha haft fighting här egentligen, men... Jag tror den är strong i alla fall, som tur är. Väldigt strong. Ska jag köra ner den eller ladda upp den? Jag laddar upp den till wild charge. Let's go. Kan jag gå upp högre? Nej, vi kör. Wild charge. Dubbelt. Snyggt. Smacka ner den där. Det var ju ingenting för smörgås. Hashtag smörgås allihopa. är den shiny? I like it a lot. I like it a lot. Oj, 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 den vill jag ha. Den hade jag vilja ha faktiskt. Den har varit cool. Vi kör wild charge här lite ändå och då. Bara för att få ner den där. Det gick ju råfort. Men jag ska ju behöva levla. Kan jag byta min gubbe? Verkar inte riktigt så. Verkar som att man kör vidare. Ja, men det är lugnt. Smörgås kan ta det här. Han är med i svängarna. Kanske där jag kan byta på knappen ner i och för sig. Men han kör. Han kör hårt. Kolla nu. Alltså smörgås är så stark. Yes. Oj, oj, oj. En slacking. Den är ju strong. Och jag är inte strong. Jag är svag. Very svag. Oj, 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 oj. Så, och sen ska vi byta, tror jag. Mot den, så vi har Psychic. För den är väl fighting normal, eller? Nej.
är osäker. Men det verkar gå ganska bra i alla fall, så vi kör på det. Det blir epic. Very, very peppic. Future sight. Strong. Oh, tog ner ganska hårt. Sen här, nu ska jag ha smörgås. Har jag inte någon annan eld med mig? Jag ska försöka kolla. Det har jag inte. Då får det vara. Uff, den var stark. Nej, inte så stark då. Det gick bra. Men det ser värre ut än vad de här när de slår hårt. Snyggt. Snyggt. Åh, så kolla. Oj. Ordentligt. Så mycket smällar. Åh, Pikachu. Är det den där man kan få om man tog pop? Jag vill ju ha den också. Den var väldigt cool. Och cute. Jag vill ha den som är rock också. Men jag vill ha pop och rock. Är det okej? Okay? Pop och rock. Åh. Cute. Very cute. Jag undrar om det händer någonting. Jag är klart med det här. Jag tror inte det. Ska jag kanske heala mig? Jag vet inte om jag har så mycket heals faktiskt. Jag har bara max heal. Känns lite onödigt på den där kanske. Men jag har ingen resurrection grej heller just nu. Ja, vi kör vår grej här va. Nu var det recommend i alla fall. Jag tror de bytte ut dem för de var skadade de andra. Så. Men det blir bra. Nu är de svagare. Flamethrower. Det är den vi vill använda. Supereffektiv, okej. Okay. Varför den där eld mot normal? I don't get. Oh Jesus, för jag fick pisk där ändå. Oj. Men den blev utkastad. Sån är Danny Boy. Jag undrar om jag kan ta den utan att wipa ner nu. Det är frågan alltså. Den har ganska damaged. Ja, vi kör en eld här i alla fall så får vi se. Ja, det är tveksamt. Jag ser det. Nu blir min själv så mörk. Det gick bra. Okej, snyggt. Jag bara chansar. Trycker som en galning. Måste byta här nu i alla fall. För jag har ingen resurrection-grejer annars. Jag vet inte magma ska fainta. Jag byter snabbt. Byt mot den. Yeah. Den var ganska låglevlad i och för sig. Snyggt. Very cool. Kör vidare. Chatta vidare. Alltså den här är den som är chattigast. Jag gillar att det är många andra som har den här hatten. Jag gillar Magikarp-hatten. Jag tycker den är epic. Den är så epic. Den gör mig alltid glad när jag ser den. Framförallt när andra har den så känner man bara. Den är inte så rare liksom. Den är ändå nice. Yeah. Got him. Och den blev utkickad nu. Okej. Okay. Det var så mycket HP på art trodde jag men. All right. Vi kör på. Vi gör våran grej va. Hebba chatta. Let's go, let's take it down. Ja, den är hård. Den här var jobbig. Kör igen. Let's go. Jag chattade ner hela tiden. Jag slår på knappen hela tiden, tror jag. Men det ser lite dåligt. Ja, den klarar sig en gång till alltså. Battle. Kom igen nu. Pikachu. Så cute. Så galet cute. Cute. Men den behöver göra den där, men jag gör den ändå. Den är superfiktig mot mig. Hörru du. Den klarar sig en runda till ändå. Kanske inte var så stark i standarden bara, men... Don't care. Då tar vi ner det här gymmet nu då. Är ni redo? Jag är så redo. Nu tror jag att svaga min till min Wild Bloom är med. Eller Gloom. Weeping Bell heter den. Gloom, det är ju en annan utveckling. Det är ju Oddish utveckling. Jag tänker fel. Lätt hänt. Poison. Poison, pro poison. Den där var ändå ganska jämförelse med min. Bara för att den ser inte så bra mot den kanske. Men det spelar ingen roll. Kicka ut dem nu bara. Kicka ut allihopa. Gör våran grej. Det tar så himla lång tid att ha ett gym. Har ni tänkt på det? Det är galet lång tid. Jag kan säga ja nu. Nu har jag ju gått jag var snart 2-3 kilometer. Liksom så det är inte... jättelångt, men det är en bit kvar tills det där ägget kläcks som är nästa steg i ut, alltså själva eventet. Så jag kanske inte gör någonting annat än att bara runna runt just nu. Så egentligen ska jag bara ratta runt, men jag tycker det är kul att bara ta allting när jag ser också så att när jag ändå väl gör det här. Det är bara att jag filmar så mycket. Men ser jag någon som är shiny, då slår jag om kameran för att bli osynkad eller någonting, men det blir bra. Jag vill bara ta över det här gymmet nu, vet du. Hej, jag var en grej. Sen är frågan om jag ska lämna kvar också mina Pokémons. Så
som inte så de inte som tål lite grann, så man får lite poäng. Så det är så här som ett ställe där folk går förbi ganska mycket ändå. Det här är liksom ett populärt ställe. Nu ska vi se. Det är precis bredvid universitetet nu. Det är bara där borta. Nu ska vi se här. Och så kommer det snart komma en... Ska vi lägga in smörgås? Ja, han får stå här. Det är bra smörgås. Du kan stå här. Kan jag boosta dig? Whoops! Det är ändå inte så långt kvar tills den där är klar. Snurrar den också. Jag ville ju kolla på smörgås. Jag vill ge honom en... Ja, så kanske man gör, ja. Du får en pineapple. Nom nom. Very nom, very nom. Kan jag nå där också? Det gör jag. Mötte en rocket-gubbe här också. Men här, Lotto, det är den jag ska fånga. Den står ju bara rakt på mig. Det var dåligt man ser ibland. Nu när jag har så mycket, när det är så mycket sol och grejer, jag ser ingenting på min skärm. Eller ja, den är ganska bra, men ni ser bättre. Nu ska vi se. Och det gick bra. Hjälper ju också inte att ha den där på oss förstås, men det var en collection-grej i alla fall. Så det var ju epic. Då kan vi, den är nog klar. Kan vi bara ta den då? Today. Där. Haha. Special research klart. Jajalåda. Fick vi till incense. Det var den. Men sen är det ju, för det är den där cave habit. För det är det som var grejen nu. Man ska fånga allting i festen liksom. Så man ska fånga en av varje, vilket är helt sjukt. Det är sjukt många. Men... allt som jag inte har fångat, det ska jag försöka fånga. Så att jag fortsätter ratta vidare. All right, så nu är jag på universitetet. Det är en väldigt trevlig skugga här inne jag fortsätter. Bara för att jag hittar lite olika, det är som vanligt, överallt lite Pokémons. Det som var synd nu var att min powerbank fick struva batteri. Vilket innebär att det nöts nog kopiöst mycket ström just nu. Så att, men det löser sig. Så jag tänker att jag får ränna runt här lite grann som jag hade tänkt jag skulle göra. Just nu hamnar jag bara här bakom en ställe, men jag ska gå runt dit då, tänkte jag. För det finns jättemånga stora så här pokestops där. Inte för att det hjälper mig just nu, för jag behöver inte så mycket items. Det är bara ett trevligt ställe att vara på, tänker jag. Och sen så vet man aldrig när jag träffar någon av mina polare som faktiskt pluggar här. Nu är det visserligen sommar, men de brukar ändå vara typ runt det här området. Den här tycker jag var rånice. Den var lite cool, lite shadow heter de. Precis. Men jag fångade en sån tidigare som var typ level 16-1700, vilket var ganska... Eller jag vet att det kommer att power. Men jag säger ändå level, för det är roligare. Så det är lite grann att köra på. Men jag tänker att det blir kul. Så ska jag försöka hitta hitåt kanske, ska vi se. Jag snurrade den också, ja, precis. För då... Vad är det? Jag hade kollat, det var en app. Ja, och kolla vad det blåser. Holy moly. Ejplom, vilken dag. Först var det brons och nu är det blåst. Känns bra. Jag vet inte när jag ska höra mig just nu, men det blir bra. Men gör så här. Nej, för tusan. Jag ställer ner den här tror jag. Det brukar alltid vara lättare när jag har den här nedställd ändå. Kolla. Ah, det blir mycket bättre. Mycket, mycket lättare. Vi ser om det går bättre nu. Kolla vad rakt jag kastar när jag har båda händerna. Helt sjukt. Det gör jag inte i vanliga fall, men det spelar ingen roll. Ska jag säga rakt. Direkt. Oh my god. Det går ändå inte bra. Jag vet att jag kan kasta. Jag har inte så många raspberries kvar bara. Det var mest det som var synd. Men vi får se. Jag kör på. Bara för att få den där. För man ser om det är en grej liksom. För det löser sig. Kom igen då. Jag vet tusen om det blir bra. Den var sån olycksnummer hade den i Combat Power och det känns inget bra. Nej, den ville inte. För tusan, kom igen. Tagga, du vill hänga med. Jag lovar att jag kommer inte kasta bort det. Jag lovar att jag kommer inte bara göra... Ja, kolla. Det gick bra direkt. Man ska ljuga för dem. Jag ska inte kasta bort det, den är epic. Inte en till där. Ska vi kolla om det går... Fortfarande så går rakt framme för det. Det känns som det är mindre nu för. Du ser det är man går runt hörnet här. Och när jag pluggade på universitetet för många år sedan, då kunde man alltid gå runt här och bara ta det med en runda, ta det 5 minuter och gå runt allting. Så här, bup, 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 och så finns det jättemånga sträden här. Så det blir epic. Men jag kollar vidare. Hittar jag något coolt då plickar vi vidare. Right. Jag hittar faktiskt ett gym till.
Jag passar sen på när jag hittar dem här och bara nöter ner dem och snör in. Och min Espeon, jag vill inte lägga in min Espeon, men jag gör det ändå. Den är epic. Jag ska ge den inte en sån där, jag ska ge den en sån där. Inge hallon. Inge sånt där som ska jag ha kvar. Får jag boosta mer? Nej, jag tror inte jag gör det. Ja, men då så, då har vi den i alla fall. Det var inte illa, jag hittade ändå ganska göttigt med den där. Jag tog mig som ner den där mot gubbarna som var inne och var råstarka. Men that's what it is. Var inte stor något? Vad var det där? Nu ska vi se, om jag hittar den där grejen här nu då. Nej, men jag stod på något. Oh, kolla där, en sån. Det ska vi ha. Det stod en någon sån fighting Pokémon. En av dem där i karate direkt. Vad heter de? Kai? Nej, Kai. Vad de heter så? Jag hittar bara på. Någon vet säkert kommentarerna. Om ni har sett så här långt i videon i och för sig. Jag har ingen aning. Tycker ni om såna här videos här, då får ni se i kommentarerna så vet jag. För jag vet inte många som frågar till Pokémon Go, men jag menar, när jag gör det så gör jag oftast ganska långa videos här. Vill ni hellre av det eller korta? Fler korta kanske? Nej, jag vet inte. Det kan ju vara att jag bara går in och tvärfilmar någonting. I don't know. Men jag tror att jag kommer, i och med att jag har ganska lite batteri kvar på den här, jag kommer nog kunna köra ett tag till, sen måste jag gå tillbaka. Det kommer inte så sjukt lång tid att gå hem, men det är lugnt, det är fine. Jag trodde min energibank, batteribanken var laddad, men det var den inte. Fick jag lära mig att det ska man alltid dubbelkolla. Lätt hänt. Nu ska vi se, är det någon mer, var det någon fler? Den där. Oh, det är en Larvitar. Ja, visst har jag en sån. Jo, men jag har en Larvitar. Men jag vet inte om jag har fångat någon idag däremot. För det var många så här. Fånga idag. För idag det händer. Det här stället var ju Rona jag sitter på förut. Det här gillade jag. På universitetet. Vad trevligt ställe. Så sitter jag så här. Det är en snurrstol också. Så jag kan göra, så jag kan göra halvvägs i alla fall så. Det är lite peppig. Det gillar jag. Är det någon mer jag kan ta härifrån? Eller måste jag lalla runt? För jag når på riktigt 3 stopp. På den här, att sitta stilla här, då når jag 3 stopp och ett gym. Så det är ganska trevligt ställe att bara sitta på om man bara ska latcha runt. För det tar bara 5 minuter för gym, inte gymmen, men stoppen att fortsätta. Så jag menar, hade jag pluggat nu, det hade jag lätt sett det här på dagarna och läst. Och du pluggat, och sen så bara, ta upp och kolla. Det är ett fantastiskt ställe. Jag tror att vi rattar vidare, va? Vad ska jag säga om det händer någonting? New challenge is starting. Vadå new challenge is starting? Vad betyder det? Är någonting här? Är jag klar med någonting här? Nej, det tror jag inte. Varför är den? Varför? Vadå? Oh, en geodude. Galarian geodude. Det ser dem. Det är så udda ut när man ser Pokémon i nya former. Som de inte sen är som originalen. Men det är det som är van vid. Ja, det är bra. Snyggt. Det enda jag vill ha är en Galarian Weezing. Det är ju en gentleman. Där är den! Den är så sneaky. Den kom fram tvärt bara ibland och sen försvinner den. Det gillar jag inte. Den här har jag inte ens. Jag kan inte ens kasta. Kom igen! Nej, men snälla. Oj, oj, oj. Jag måste lägga ner den här för den var så långt borta tydligen. Det trodde jag inte. Kan jag få den här nu då? Nej, den kommer försvinna. Känns som den har som stått, när jag har suttit här nu ett tag, för enda gången jag kommit ut ur menyn, då har den som buggat fram och sen försvunnit. Och då tänker jag att det kanske är en sån där som har buggat in på något sätt. Nej, kom igen, låt mig få den här, det skulle vara så nice. Men snälla, vad snett jag kastar. Det är någonting med bara en hand, annars kan jag som hålla rätt vinkel och kasta och så, men det är bara det. Kan jag skylla ifrån? Kan jag skylla på kontrollen? Jag gör det. Vi fick den i alla fall. Epic. Epic. Det gillar jag. Kolla, vad heter den? Torok? Heter den så? Toro? Jag hade den andra, den blåa hade jag, inte den röda. Toro heter den. Toro. Berry Poggers. Man ska ändå kolla, vad var den med? Var någon annan? Var det Field Research? Nej, det vill bara visa att jag har fått det. Okej, okay, men där behöver jag inte. Där behöver jag åka till skanna, den grejen tycker jag är jobbig. Det är någonting mer jag har fått här, eller ska kolla när jag kommer hem. Där var det någonting, vad var det? Oh! Okej. Okay. Snyggt. Ja, oh, okej. Okay. Absolut. Det måste vi kolla. Det är tydligen något event som jag bara haft sen rålänge. Ja, Mysterious Pokémon's Pair, Start Encounter. Let's go. En Kabuto. All right, sure. Jag har en Kabuto, men jag gillar den. Det var min favorit av de två fossilerna i Gen 1. När man kunde välja så valde jag alltid Kabuto. Jag tyckte den var cool.
Yeah. Yeah. Epic. Det var inte... Det, kolla, här spånade den igen. Vad vänta, har han reagerat på någonting nu? Ja, just, han kanske såg att jag... Just det, för att jag såg eventet, ja. Det som just klarade av. Så det legendariska. Men... Nu är de på mig igen. Landaros. Ska jag ta... Vadå, tänker jag snapshot vad Landaros? Jag vet inte vad Landaros är. Ja, jag kanske borde läsa det han sa. Okej, vi ska kläcka ett ägg. Så se hur långt vi har gått nu då. För jag har ändå... Alltså, jag har inte gått så jättemycket. Jag cyklade en bit och sen så har jag gått lite igen. Så vi har gått 2,7 kilometer. Det är inte så långt. Det är bara halvvägs jag behöver gå. Nu kommer den här tillbaka däremot, men... Ja, nej, men jag fortsätter gå runt här och sen så hittar jag någonting coolt och filmar det. Annars kanske jag börjar ta mig hemåt. Och då borde ju rimligtvis att jag borde vara hälften. Oj, vad är det här? Vad är det där? Vad var det där? Vad var det som poppade fram? Var det någon sorts... Vad var det för grej? Jag såg det förut också. Jag ploppade på det, men ingenting hände. Eller det stod som ingenting. Hopp. Oh, hello, du är ny. Inte ny, men du... Ja, eller jag har inte ens en sån. Men då så, då var det nytt. Absolut. Vi måste definitivt ha en bättre pokéboll däremot. Ser nästan ingenting. Alltså, det är för ljust utomhus. Det är för ljust utomhus. Hur ska det se ut? Vi ska se om man kan fånga. Yes, snyggt. Bra. För då tar vi in den och sen så tänker jag att vi far... Jag far vidare och sen så får vi... Om jag inte hittar något annat coolt då får jag ta det in när jag kommer hem. Det blir epic. All right, så jag har just gått förbi Liljansberget. Och så poppar det upp det här att jag är klar med ett ägg. Så vi köper den. Nu ska vi se. Ah, diglet. Epic. Oh Jesus, här var insekter. Ja, det är som vanligt. Ja, det kommer vara mer och mer. Det är ganska epic ändå. Mer och mer ägg. Äggdande boy. Nu ska vi se, en Skarmory. Wow. Very epic. Och där var det till och med en Skarmory. Vad roligt. Ja, ett till ägg. Just det, jag hade gång ganska många ägg där. Bara för att jag tänkte att det kan vara en kul grej. Finniken, jag har ju fått så många sådana idag. Ja, men det är... Jag tänkte om det var så här special idag. Ja. Jag vet inte hur långt, det är vissa som har inte spelat lång tid på sig alls, och vissa har jättelång tid på sig. Även om jag har de här super incubators. Oh, okej. Okay. Absolut. Sen så såg jag att det var så här event, det är någon som är så här ocean hour. Och då blev jag så här, men vadå? Det har jag ju inte. Ett tillägg. En massa ägg verkligen. Ja, men det är bra. Mer sånt. Ja, en kläffa. Tror jag. Vi heter den så. Jag är osäker. Jajamän. Kläffa. Kolla hur mycket. Vad är det där för? Ja, men nej, du såg från sidan bara. Jag fångar på vägen. Jag skulle lämna bort att göra den här grejen också. Jag vet ju aldrig om det är helt en reward eller någonting. Oh, det är till och med en rare Pokémon. Kan det vara den där Pikachu? Det hade varit epic. Vi får se. Vill du möta den nu? Jag vill definitivt möta den här nu. Och det var det! Oh my god, I love it. I love this one. Oh my lord, vilken rocker. Jag vill ha poppen också, jag tycker det var cool. Jag tycker borde vara ganska cute. Den här var ju också super cute, bara för den var lite epic. Ah yeah, kolla. Pikachu. Nu får jag se, han vill ju ha mer nu. Nu är jag ju klar med, var det typ steg 3 av 7? just det, nu måste vi kandidater. Vi måste... Okej, vi ska hitta en Galarian på Nyta, Galarian Zigzagoon. De har varit sportive festival where you can't go wrong. Aha, så just de finns. Och jag måste välja. Alltså, jag vill ha på Nyta. Den tar vi. Det ska vara cool att ha till bandet. Ja, absolut. Bra val. Så man ska bygga upp, okej, som man vill ha dem. All right. Så nu måste jag använda 15 berries för att catch Pokémon. Jag måste ha tre stycken nice throws in a row. Oh, det är svårt. Make 3 curveball throws. Okej, men det löser vi. Oh, snap. Det här kommer bli svårt. Ja, men jag behöver 15 berries för... Okay, men det kan vi fixa. Vi löser det här. Oh, Jesus! Nu kom jag in. Det blev lite längre promenad än jag trodde. Jag tror jag började runt... 1, nu klockan 4, så 3 timmar nästan. Ja, något nästan igen. Men på vägen tillbaka så gjorde jag också de här grejerna. Jag passade på, tänkte jag. För då får jag möjligen möta den här
Ponytan. Så det kan ju bli lite epic peppig, tänker jag. Till vårat band. Det är lite kul de gjorde det, att man får börja läsa här. Men jag såg så nu precis klockan 4 så blev det vattenpokémon. Så det verkar vara vissa timmar så var det vissa Pokémon som man kunde möta då. Så att den här ponytan var ju epic. Epic. Det är till vårat coola band. Men jag tänkte bara, jag ska faktiskt slå igång min, jag ska ladda min mobil lite grann, så ska jag kanske gå ut och ränna runt lite till och se vad som händer. Kanske jag bara gör det, men jag tänker att i videon så tänker jag att vi ska börja se vad som händer här. Men så att imorgon var det också någon massa grejer. Jag är lite osäker på vad som händer då. Jag ska läsa på. Jag ska göra, kanske jag gör en till video på det. I don't know. Åh, nu händer det mycket grejer i koreografin, alltså det blir crazy. Oh my god. Och sen när din Pokémon, när du hoppar omkring med en Pokémon, kanske ta en snapshot för stunden ska bli fångad och sånt där. Haha. Men för det ser Pikachu och Galarian på nytt, måste ha åtminstone en till kompis i bandet. Två Pokémon funkar liksom inte. Så Flygon eller Gardevoir kanske. Ooh, Gardevoir, vad cool. Flygon var lite, vi tar Gardevoir, var lite fräck tror jag. Ja, lätt. Då vi kör något Gardevoir. Bra val där, Mustaschek Danne. Gardevoir är ju riktigt cool faktiskt. Vi vet om att du kan läsa framtiden. Han kanske visste att du skulle välja just den i den här stunden, kanske. Ta ett snapshot, gå en kilometer till, use en incense. Ja, men det är ju inga problem. Hallå, jag har ju haft en incense igång nu hela tiden. De är bara köra. Men vad var det mer? Det var en sån och så var det gå en kilometer. Ja, men jag ska gå en kilometer till och fånga lite Pokémon, tänker jag. Och snapshot kan vi fixa. Jag fixar alltihop. Men det här är ett trevligt event, måste jag säga. Det är verkligen crazy. Det känns som att det har varit så sjukt mycket mer grejer som har hänt än man kan tro. Liksom. Så här, det händer ju hela tiden. Vilket är helt crazy. Men jag tänker att nu ska vi lite vattenpokémon ska jag packa på. Passa på och springa runt och kika runt lite grann. Men det blir bra. Okej. Nu är det en timma till. Okej, jag var bara tvungen att fylla ut den här sista biten på det här. Jag vet inte riktigt. Jag gissar det nästan anfall. Och du sprungit hela dagen. Inte sprungit, jag har gått omkring. Jag har gått, vilken dag det här blev? 4 timmar där ute. Good times. Men jag klippte den här sista timmen, då filmar jag ingenting förrän just när jag kommer nu. Tänkte ni ska få se här i slutet när jag fångar den här. Åh, kolla. Åh, vilken fin liten mysse. Vilken fin liten miss, det var kul jag inte hade den. Och därför jag tror jag lite grann jag valde den. För jag hade inte just den här. Så att den har en hatt i sig, det är en annan sak. Det är bara epic. Epic peppic. Jag tror jag klipper ett nytt intro, eller utro på det här snarare. Det blir, sån är jag. Jag vill ändå se mitt lilla team här. Jag vet inte om det blir som en att det här var det som, och sen ska man som piffa upp stadium eller någonting. Jag vet inte. Och därför är det intressant, imorgon också ska vi se om det här fortsätter bygga sig, om det är en grej. I don't know, vi får se, kanske jag spontan också kör imorgon också, för det verkar vara mycket raid-fokus då. Men det är kul att göra klart de här eventen förstås. Åh, vi låter Blanche vara med och, nej vänta nu, det verkar som att Team Go Rocket försöker förstöra alla fienden. Åh nej, varför ska de förstöra allting? Attans bananer. Nej, de förstör nu, nu måste vi lösa det här. Åh, vi måste få bort dem. Jaså? Power up Pokémon 3 gånger, evolve 3 Pokémon, defeat 2 Pokémon Team Go Rocket members. Ja, men det kanske jag kan göra. Då kommer jag ränna runt och hitta dem. Men det kanske jag kan göra imorgon. De andra grejerna kan jag göra lite off-cam. Men här, hur säger jag, fick tag på nästan alla. Det är en Wailmer och den där hjärtan-grejen som jag inte hittar nu på den här timmen. Förbaskat. Det är två jag tittade där och två i det där sista. Det var lite irriterande, men så kan det gå. Man kan inte få allting, tänker jag liksom. Men jag vill inte scanna den där. Ta bort den där, scanna, det är istället för att ungdom här, så vi tar den här. Det är en till Pikachu! Pikachu! Gullig Pikachu! Vi tar en direkt ultraball, för jag känner bara, nu är det nog. Jag tror jag har typ 5 eller 6 stycken sådana där med hatten. Men det är ändå värt, oh my god. Please! Please Pikachu! Just hang with me, I choose you Pikachu! Please! Alltså gud, det har varit så varmt ute. Och det var tur att det inte var så här kokhett. Men det har varit varmt ute idag. Och sen var det ett område, det var så mycket insekter. Jag höll på att dö. Jag vet inte hur mycket jag klipper bort från det, men det var helt galet. Jättemycket brons var på mig hela tiden. Det sög. Men så kan det vara ibland när man är i vissa områden. Jag ville verkligen fånga alla Pokémon som var där. Så att, det var ju ganska epic peppic i alla fall. Men vi avslutar här tror jag.
Vill ni se mer Pokémon Go här på kanalen, så lämna en like så vet jag det. Och kommentera gärna också, så att jag också har koll på sånt epic peppic stuff. Och vilken var er favorit Pokémon? Vad tycker du om den där shiny jag hittade? Ganska fräck, va? Jag hittade en till shiny, tror jag, nu när jag tänker på det. Kan man inte söka nu på shiny? Var inte det en grej? Jag tror jag kan söka på det. Jag söker på... Nu ska vi se här... See more. Och så vill jag ha... perfect. Nej, jag vill ha shiny. Fanns inte det som en kategori? Jag tyckte jag såg det. Ja, en blindis. Kanske. Lite av där. Ja, kolla. Jag hittade till och med en Jigglypuff. Som man inte riktigt... Vad är det som man ser? Det är ögonen som är gröna, kanske. Det är coolt. Och sen så hittade jag den här också nu när jag var ute och gick. Yeah! Clamperl! Shiny. Så var den här så hittade jag för det också. Ah, Slakoth. Jag gillar den. Epic. Vilken var din favorit? Skriv i kommentaren så vet jag. Så avslutar vi här i alla fall. Vi springer. Hej då! Till nästa gång, jag är Danne. Följ mig på Twitch också. Twitch.tv/TheLegendDanne. Och på min andra YouTube-kanal, TheLegendDanne. Good times. Ha det bra. Hej då!